Hej och välkomna till en dag där jag tänker svara på era frågor. Ni skriver ofta frågor i kommentarerna och idag ska jag försöka svara på så många som möjligt. Jag har jättemånga undertexter. Om ni tittar på filmen här uppe så berättar jag hur du kan hitta alla undertexter. Det kan vara bra att använda den svenska undertexten och så läser du samtidigt som du lyssnar. Vissa tycker att jag pratar för fort. Då kan det vara bra att läsa samtidigt som du lyssnar. Nu tar vi första frågan. Den frågan är från Nilofar Sharafi och han frågar mig när man använder har, hade, har haft och hade haft. Vi använder ju olika tempus, olika tidsformer när vi pratar. Och har använder vi vid presens, vid nutid. Allt som händer nu. Jag har en hund. Jag har en bil. Jag har lite ont i huvudet just nu. Har presens, nutid. Hade använder man för igårtid, preteritum. Igår hade jag ont i huvudet. Igår hade jag en hund. Men inte längre. Igår hade jag en fin bil. Men jag har krockat. Har haft. Det är perfekt. Den använder man ungefär så här. Jag har haft ont i huvudet hela dagen. Då innebär det att jag har haft. Alltså det började för ett tag sedan och jag har fortfarande ont i huvudet. Hela den här månaden har jag haft dåligt med pengar. Så kan man använda har haft. Hade haft är plusskvamperfekt. Jag hade haft ett stort hus. Om jag inte hade skilt mig. Jag hade haft väldigt trevligt igår. Om jag inte hade haft så ont i huvudet. Jag hade haft 10 barn. Om min man också hade velat ha 10 barn. Den är lite klurig. Plusskvamperfekt. Om ni kommer på bra exempel på hade haft får ni gärna skriva här nere i kommentarerna så kan Nilofar läsa det och alla andra som också undrar över just den frågan. Många frågar mig, hur ska jag bli bättre på att skriva? Det finns nog ingen genväg. För att bli bra på att skriva så måste man skriva. Om ni vill så kan ni lyssna på mig och skriva vad jag säger. I Frankrike, när de ska öva att stava, så har de ofta diktamen. Då läser läraren och eleverna skriver det läraren säger. Det tycker jag är ett bra sätt att träna att skriva. På mina senaste filmer så har jag lagt manuset, allt jag säger här nere i första kommentaren. Då har du ju facit där. Till exempel så kan du öva att skriva efter den här lektionen. Då lyssnar du på mig, du har ingen undertext. Lyssna, pausa och skriv ner vad jag säger.
Sen kan du rätta dig genom att titta på manuskriptet som ligger här nere. Alla ord som du har fel på, öva att stava dem om och om igen ända tills du kan stava dem. Det är ett hårt arbete att lära sig att skriva. Men öva, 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 öva. Enda sättet att lära sig. Börja idag med den här filmen. Mellan svar på frågorna tänkte jag ge lite tips på olika spellistor som jag har gjort. Om du tittar på spellistan här uppe och är nybörjare så finns det 242 filmer. Om ni letar efter ett speciellt ord, vad det betyder, så gå in på synonymer.se. Det är en fantastisk sida. Där kan man ju titta även vad orden betyder, andra nyanser på synonymerna. Jag rekommenderar det. Om du är väldigt intresserad av ord, gå in på den här spellistan. Hej och välkomna till ännu svar på en fråga. Han undrar hur man använder ordet ske. Ske. Ske är synonymt med hända. Om man tittar på synonymer.se så betyder ske hända. Vad är det som sker här? Vad är det som händer här? Det betyder inträffa. Det här händer var tredje år. Det här sker var tredje år. Det här inträffar var tredje år. Det kan betyda utspelas. Det här fenomenet utspelas var tredje år. Det här sker var tredje år. En annan synonym är förekomma. Det förekommer att elever fuskar. Det händer att elever fuskar. Det sker att elever fuskar. Det kan även betyda att det blir verklighet. Det här kommer att ske imorgon. Det här kommer att hända imorgon. Det här kommer att bli av imorgon. Det här kommer att ske imorgon. Om vi nu tittar på synonymer.se, hur det ser ut, så är det så här. Här har vi synonymer.se. Jag har skrivit in ske. Då kommer synonymer till ske upp, hända, inträffa, äga rum, tilldra sig, försiggå, tima, utspelas, förekomma, tillfogas, vederfaras, bli verklighet, bli av, förverkligas och fullbordas. Sen kan man ju klicka på vilken som helst av de här för att se, så kan man se vad det här ordet har för speciella betydelser och synonymer. Det går även att läsa meningar här nere där ske finns med. Om du är intresserad av grammatik, gå in på den här spellistan. Hej, idag är jag på jobbet och jag tänkte svara på nästa tittarfråga. Det är Abdelhak som har frågat. Jag vet inte om jag uttalade namnet rätt. Han vill att jag ska ta upp synonymer till ifrågasätta. Infinitiv, ifrågasätta. Jag ifrågasätter, säger man i nutid. Jag ifrågasatte sätter man i dåtid preteritum. Jag har ifrågasatt. Perfekt. Jag hade ifrågasatt. Plusskvamperfekt. Jag ska ifrågasätta. Futurum, framtid. Jag skulle ifrågasätta. Konditionalis.
Ifrågasätt imperativ. Ja, vad betyder då ifrågasätta? Synonymer är tvivla på, sätta under debatt. Man kan ifrågasätta en politiker. Då kan man fråga ut den personen. Man kan uttrycka tvivel om. Om någon säger någonting så börjar man ställa frågor. Då ifrågasätter man. Man har tvivel. Det här kanske inte riktigt är sant. Ett enkelt ord kan man använda att man undrar. Man undrar över något. Då ifrågasätter man något. Undra är inte lika starkt. Om ni skriver in synonymer.se och så skriver ni det ordet som ni vill ha synonymer på, så kommer det upp väldigt många exempel. De här orden kan man också klicka på, så kommer man till flera exempel om man vill veta vad det betyder just det specifika ordet. Längst ner så finns det ofta exempelmeningar på just det ordet som man har skrivit in. Jag rekommenderar synonymer.se när ni vill ha synonymer på ord eller förklaringar på ord. Här sitter jag. Väldigt rörigt kanske. Viktigt med mitt kaffe. Här sitter spanskläraren. Vi är ganska många som sitter i det här rummet. Det var en liten rundvandring på min arbetsplats. Ni kan gärna gå med i min Instagram, Svenska med Marie, eller min Facebookgrupp, Svenska för nyanlända. Jag länkar till Facebookgruppen här nere i första kommentaren. Om ni tittar i beskrivningen till filmen så har jag länkat till alla mina spellistor. Så då är det bara att gå in och öva. Tack för att ni har följt med mig idag. Om ni har fler frågor, skriv dem gärna här nere i kommentaren. Saker som ni vill veta, saker som ni undrar över. Jag lägger in alla era förfrågningar i en speciell mapp i min dator. Så någon gång kanske jag hinner svara på alla. Tack för att ni tittar. Vi syns i nästa film. Träna att skriva. Träna att skriva. Hej då!